Först några ord från Lars Adaktusson i Aktuellt. I Aktuellt rapporterar vi att våldet i skolan är mer omfattande än man hittills känt till. Den första stora kartläggningen av skolvåldet visar att 4 500 elever varje år måste söka sjukhusvård på grund av våld från andra elever. I natt svensk tid höll president Clinton sitt livs viktigaste tal inför den amerikanska kongressen och reaktionerna är idag positiva. Samtidigt slår åklagarna tillbaka mot kritiken från Hillary Clinton. Leif Sibersky kommenterar rättsläget direkt i Aktuellt. Där vi också berättar om en utställning med döda människokroppar. Vi ses om en timme.